Här är Hansson. Går de under skrinen på honom och hjälper Botol till, och nu har de tappat bort Gustav Hansson, och då får han en vidöppen trea. Då vet vi hur det brukar sluta. Gustav Hansson gör matchens tre första poäng, och det vet. Nu går han under Gustav Hansson, det hinner han inte ändå, för det läser Gustav Hansson på ett bra sätt. Skjuter onödigt långt ifrån. Gustav Hansson bara springer rätt igenom och... Gustav Hansson bara rinner igenom, han är så bra på att stanna i full fart och... Använder sig skrinen på polite, passningen är jättefin, Botol är ute och köper... Peter Halt på läktaren för att dunka, men sen ändrar han sig och då var det en dålig lay-up, och istället kommer Gustav Hansson åt andra hållet och William Eriksson. Hansson är nära att dra på sin fall också med avsiffror. Och en stor spelare. Gustav Hansson är så bra på att ta sig in. Ja, de kommer ta ett sista skott. Det är tre sekunder på skottklockan. Gustav Hansson mot Will Butler. Han sätter den trean och det är väl ett bra avslut.